Halloj. Även om jag tycker att det är roligt med mat som har lite fler ingredienser, tar lång tid att göra, kanske lång kok och lite mer omsorg, så är det ju oftast inte den maten man har tid att laga på vardagarna. Åtminstone inte i min familj, när barn kommer hem och är hungrig. Så till vardags tycker jag att bra vardagsmat för mig, det är mat som är god och nyttig och som smakar mycket men inte har så många krångliga ingredienser. Så det tänkte jag laga till ikväll. Jag har en liten pastasås som jag brukar göra, som jag tror inte det tar 5 minuter att göra den. Kanske att det tar 5 minuter. Det som tar tid är egentligen att hacka grönsakerna. Det är en pastasås med champinjoner och purjolök. Så svampen är proteinkällan. Men vill man så kan man också ha i lite kycklingfilé. Det behövs inte för näringsinnehållet, men det kan ju vara gott om man känner för det. Och vill man ha en vegansk så använder man ett veganskt alternativ till de rätter som innehåller olika djurdelar. Det är väl, jag tror att det bara är grädden i det här. Men den som är vegan har bäst koll på det själv, tror jag. Jag har inte jättebra koll, för jag är varken vegan eller vegetarian. Men jag tycker om att laga vegetariskt. Så nu lagar vi lite pasta. Här är de ingredienserna som vi använder. Och ja, det är inte mer än så här. Vi har champinjoner som jag har sköljt och tvättat. Och en tärning grönsaksbuljong. Purjolök, jag kommer inte använda hela, kanske halva. Och sen timjan och basilika och grädde. Jag vet inte exakt hur mycket det är i den där, den är över och behöver göras av med. Men kanske 2 deciliter, jag vet inte så noga. Men något åt det hållet. Och sen till det så ska vi bara ha pasta som jag ska koka. That's it. Så, nu har jag bara hackat upp ungefär halva purjolöken. Och sen en förpackning med svamp. Det är ungefär, ja vad kan det vara, 250 gram svamp. En helt vanlig sån förpackning man köper i affären. Så nu är det här klart. Den här purjolöken som blev över, den ska jag skära upp och frysa in sen när jag är klar. För purjolök funkar jättebra att frysa om man har över. Eller för den delen köpa när det är billigt att stoppa i frysen. För den påverkas inte överhuvudtaget av att vara fryst. Utan bara skär upp den i bitar och släng in den i frysen. Så har man till en annan gång. Jag har lite olja i pannan bara. Pastavattnet kokar och det enda jag ska göra nu är att slänga ner det här i stekpannan. Sen så ska det stekas tills det typ är mjukt. Och så lägger jag i buljongtärningen, timjan och basilika. Jag brukar ha ganska mycket kryddor, jag brukar inte mäta utan jag brukar bara höfta lite. Men säg att det är 2 matskedar till den här mängden grönsaker. Något sånt. Man får väl liksom ta så mycket som man tycker är gott. Men jag tycker det är gott med ganska mycket. Och nu kokar pastavattnet, hör jag. Så nu ska jag lägga ner pastan. Jag använder tagliatelle. För det tycker jag blir gott. Ursäkta, kan jag få lite fokus? Ja, så nu gör jag det. Så, nu är... Jag ska se om jag kan få... Så. Pastan kokar och grönsakerna är i pannan. Jag steker dem bara i lite olja tills de har blivit mjuka. Det här är ju som jag lagar mat. Det betyder ju inte att det är rätt sätt. Jag är ju absolut ingen kock. Jag tycker bara att det är roligt att laga mat. Jag tycker framförallt om att äta mat. Så här gör jag. Och som sagt, jag tycker om när det är inte så många ingredienser och inte så himla krångligt, men ändå gott. Man vill ju inte äta snabbnudlar med ketchup. Utan man vill ju ändå ha mat som innehåller den näring man behöver, men som är enkel. Och
mycket enklare än så här kan det inte bli. Det är liksom två huvudingredienser och kryddor och sen pasta och lite grädde. Så att nu ska det här bara steka och fräsa lite. Det ska bli mjukt ungefär så att det liksom är klart. Sen ska grädden på tillsammans med kryddorna och buljongen. Så jag återkommer om en liten stund. Nu ungefär kommer jag att nu kommer jag tillsätta kryddorna helt enkelt. Buljongen och timjan och basilika. Ungefär så mycket som man tycker att man vill ha, men jag tycker att ungefär två matskedar av varje är gott. Så vill jag. Sådär, nu har jag haft i kryddorna och grädden. Och jag glömde en ingrediens tidigare. Det är också en liten skvätt soja i. Bara vanlig soja som man kan köpa och ha i matlagning. Och det är väldigt lite. Det kanske är en halv tesked. För annars tycker jag att det blir för salt. Men det kommer att känna lite som man vill. Som vanligt. Men ja, pastan kokar fortfarande. Den är inte färdig än. Så snabbt gick det. För det här är klart. Det ska bara liksom koka ihop lite så att smakerna... Ja, är i grädden också. Men se, det har liksom... Det är klart. Så det tar inte många minuter att svänga ihop det här. Det som tar tid är att skära grönsakerna. Och det tar ju ärligt talat inte jättemånga minuter. Så jag skulle uppskatta att det tar ungefär 10 minuter. När man har färdigt pastavatten. Så har man en nyttig och näringsrik och jättegod pastarätt. Och som sagt, proteinkällan här är ju svampen. Om man vill så kan man ha i kyckling. Fast den är egentligen, det blir väldigt gott men det är överflödigt. Signe är ju mer eller mindre vegan. Hon tycker inte om kött. Jag serverar henne kött och hon spottar ut det. Men däremot så älskar hon svamp. Så det här tycker hon är jättegott. Och som sagt, värre matvanor kan man ju ha. Så hon får väl vara det då om hon vill. Men nu är det här färdigt, så nu ska jag bara vänta på att pastan kokar klart och sen så är det dags att äta. Så, nu är min snabba pasta färdig. Så vill ni ha fler tips på sån här mat så får ni jättegärna prenumerera på kanalen och klicka på like, kommentera. Och om ni provar att laga den får ni jättegärna berätta vad ni tycker. Jag tycker att det är jättegott. Och Signe tycker att det är jättegott. Ja, det var det. Tack för att ni tittade. Hej då!